Hej och varmt välkomna till O-ringen TV ute i Lunsen. Vi kör Lär dig orientera i Lunsen tillsammans med Janne Troeng. Just det. Det här är lite av mina favoritträningsmarker kan man säga. Om jag inte har sprungit här 1000 gånger så har jag i alla fall sprungit här några 100 gånger. Så jag ska försöka ge lite tips och tricks vad man ska tänka på i den här typen av orienteringsterräng. Ja, då tycker jag att vi kollar på dagens sträcka också då. Ja, just det. Det är en sträcka som är ganska kort och ganska lätt ändå skulle jag säga med Lunsen-mått mätt. Det finns ganska tydliga terrängföremål på den här sträckan och framförallt stora myrar som man kan hålla sig till. Men sen gäller det att veta hur ser en stor myr ut i Lunsen och hur snabbt går det att springa i dem. När jag kollar på den här sträckan och väljer ut hållpunkter så är det ju främst det första som jag ser, det är ju röset och branten vid stigen. Det är ju lätt med en stig kan man tänka, men jag vill ju veta exakt var någonstans jag passerar stigen. Och i Lunsen så vill man ofta passera så nära sträcket som det bara går. Det är det bästa, då springer man kortast. Det går ungefär lika fort att springa överallt tänker jag. Sen nästa hållpunkt det är att jag ska bolla lite till höger så jag ser den här höjden här, den här gula höjden vid mossen. Kommer jag dit och följer jag mosskanten in och räknar med att se den där stora stenen på skapligt långt håll i alla fall. Nummer 1, röset och branten. Nummer 2, håll riktningen av mossen till den gula höjden på höger sida. Pang in. All right. Och just nu så står vi faktiskt på startpunkten. Så då kan jag bara be dig Janne att kila iväg. Jag kör. Ja, då är det röset och branten som gäller. Och här är det ganska generöst att jag kan plocka stora stenen på vägen ut. Får jag liksom en check på att jag är i rätt riktning ut från kontrollen. Det är A och O här i Lunsen. Här har vi stora stenen. Då har jag kalibrerat riktningen och då tänker jag att jag bara fortsätter samma väg framåt här. Ser jag faktiskt en markering på trädet. Här har vi röset och branten. Check på den. Det gick ju bra att få de där. Röset och branten. Jajamän, kort löpväg nära sträcket. Det känns ju bra och så vet man exakt var man är här. Nu så man har gjort sträckan lite kortare. Minskar risken för att bomma när man kommer fram här. Nu blir det genom mossen. Toucha den här första gula höjden tänkte jag göra och sen bolla mot den större ljusgula där och sen följa mosskanten in. Just det, kör på! Jag kör! Det kommer bli lite karaktäristisk myrlöpning i Lunsen. Man vet inte riktigt hur myrarna ser ut. Här har vi den gula spetsen då. Som jag vill ha, då vet jag att jag är på rätt riktning. Och nu är det bara att satsa mot de här gula höjderna som jag vill se på höger sida. Nu blir det ganska jobbigt också känner jag. Och brötigt. Här känner jag att man faktiskt behöver vara ganska vältränad om man ska hålla högt upp i alla fall. Nu tar myren slut här. Det är min gula höjd. Så nu får jag hämta andan lite och komma upp på lite fastare marker. Så följer jag mosskanten neråt. Och nu räknar jag med att se stora stenen när som helst. Här framme har vi den. Det var jobbigt. Oh shit. Ja men det gick ju bra det där, eller hur Janne? Ja, jag är nöjd med den sträckan. Det måste jag säga. Ja, men det var ganska jobbigt i kärren. Ja, det var klart jobbigare än vad jag trodde faktiskt. Pulsen gick upp ganska mycket där nere i myren på slutet. Så det finns ju alternativ att inte söka myran också såklart. Jag kollar nästan alltid nära sträcket när jag springer i Lunsen. Men det kan nog vara läge om man känner att man inte är supervältränad eller om man vill spara på krafterna lite grann så kan man springa runt mossarna. Ja, ska vi gå igenom sträckan lite grann och kolla hur det gick med hållpunkterna? Det var en ganska lätt inledning här med stora stenen. Den såg man i princip från kontrollen när jag skulle ut då.
Därifrån till min första hållpunkt då, Röset och Branten, så fick jag ju den nästan gratis. Så att sätter man utgångsriktningen här, då ska man träffa det. Det är liksom inget snack. Sen har man ju möjligheten att kanske följa stigen och ta det vita stråket in hela vägen för att slippa myren. Jag ville ju springa rakt på, som jag alltid vill i Lunsen. Och då blev det lite tuffare. Men som jag sa, är man vältränad, då ska man ändå kunna satsa där. Och då tror jag det är det snabbaste. Men jag träffade bra på gula höjden där. Den såg jag på rätt långt håll. Och när jag hade den, då kände jag att den här sätter jag 99 gånger av 100 härifrån. Det är inte de stora vägvalen man snackar om i Lunsen, utan det är mikrovägvalen. Ja, det blir ju så. Det finns ju ingenting i Lunsen egentligen som är jättemycket tydligare än någonting annat. Utan alla detaljer är ganska små och ja, det är inga stora berg liksom. Så det gäller verkligen att vara fokuserad på att det är den där stenen jag ska ha, men inte den stenen. Så man måste vara noggrann med de här detaljerna. Håll riktningen, kom ihåg kartläsningen och spring inte i kärr om du är trött. Där fick du till det. Ja, det är bra. Då ses vi nästa vecka. Jag vill tacka dig, Janne, för att du varit med den här veckan. Tack så mycket. Och tacka er för att ni har varit med. Glöm inte att följa kanalen ifall ni inte vill missa några uppdateringar. Och ja, vi ses nästa vecka helt enkelt. Hej då! Hej då!